Så, jag börjar lite försiktigt här. Kan ni fortfarande se mig med sista frågan där? I någon Jajamän, du liten... syns uppe i hörnet där. Okej. Bra, Mats. Ja, jag vill hälsa alla hjärtligt välkomna till den nya kursen som kan sägas vara en utvidgning av den gamla. Tanken är att den här gången ska det vara lite enklare. Inte riktigt så tekniskt. Man skulle kunna säga så att vi har klarat av det tekniska. Och vi nu har fått hedersmedalj i kvantfysik. Och kan nu gå vidare och applicera det på olika områden. Använda det i olika sammanhang. Och jag tänkte idag gå in och titta på vad skulle man kunna hitta med kvantfysik och vår kropp och hälsa. Kroppslig hälsa och kvantfysik. Och jag kan bara nämna i förbifarten, sedan rätt många år så är kvantfysik en del i hälsan? Jag vet inte om några utav er har provat så kallad FMRI eller MRI, Magnetic Resonance Imaging. Lite felaktigt ofta kallat för magnetröntgen. Det är de här maskinerna som man blir liksom inrullad i och ser man i ett stort hål, eller ett ganska litet klaustrofobiskt hål, och så låter det förskräckligt mycket. Den är kvantfysisk. Och den röntgar inte någonting, utan den så att säga samstämmer med kroppen. På annat uttryck. Det är faktiskt den allra mest avancerade kvantfysiken i magnetkamerorna. Det är en av orsakerna till varför de här är så fruktansvärt dyra. Kostar flera miljoner. Men de kan alltså se mjukvävnad som det kallas. Alltså brosk, ligament. Om man har skadat knät så kan de se liksom det är något ligament eller något som är skadat som inte kan synas på röntgen då. Men kvantfysiken och framförallt det här man benämner kvantfältet är någonting som kommer in mer och mer i hälsa också. Nu ska jag titta lite grann på bilderna här för att få lite inspiration. Det är det här chakrasystemet. De här vackra stenarna som introduktion till det. Och chakrasystemet, det kommer från Indien ursprungligen. Och det är ett sätt att förstå kvantfysiskt våra egentligen inte bara kroppar utan kropp och själ samtidigt. Och hur det finns vissa noder, punkter, som ni kan se på den första bilden till vänster. De är 7 stycken. Och kvantfältet går runt omkring
går ut ur huvudet och går in här underifrån. Det är förvånansvärt likt det indiska systemet. Och ju högre man kommer i det här systemet, bokstavligen, ju större inverkan har de här punkterna eller noderna, chakra som det heter. De här motsvaras väldigt snyggt av kvantfälten. Där de existerar så är det sammanstrålningar av kvantfältet. När det går upp och korsar sig. Så det verkar som i Indien har man haft en långvarig förståelse för de här djupare aspekterna. Och här lite förslag på vad de kan vara. Man får liksom översätta dem till vårt språk. De har inte någon riktig plats i de västerländska språken. Så vi får se det här som försök att förstå dem. Första här, chakra, betyder att det är en spiral eller en virvel där fysisk och psykisk energi sammanlänkas. Vi ser det som två motsats virvlande tendenser. Ger riktning. Man kan också säga att de inte nödvändigtvis behöver vara de här nordpunkterna, NOD, alltså inte nord, utan NOD som är nord. De behöver inte nödvändigtvis ha ett spinn. Och det där är lite lurigt. De snurrar inte, men de har vibration. Och de här vibrationerna, det är att spiralen som är den här riktadheten går runt. Spiraler är synnerligen intressanta i fysiken, eller i verkligheten också. Vi har nämnt vid något tillfälle i kvantfysiken så har kvantfysik och kaosteori så har just spiralerna en mycket viktig roll att spela. Och energin, eller effekten, kanske bättre ord, kommer från de här vibrationerna. De är spända. Och de tonar in sig ungefär som en stämgaffel. Så har ni en stämgaffel, ni slår den mot bordet och så sätter ni en annan stämgaffel bredvid. Då kommer de till slut bli samstämmiga.
Även om den stämgaffel nummer två inte har blivit rörd, då börjar den vibrera också i en tonart som är samma som den första. Så de här är ju inte strikt fysiska. Och det vanliga sättet att de har fysiska egenskaper som hårdhet, tyngd, utsträckning, längd, bredd. Utan deras effekter kommer utav den här virveln och vibrationerna då. Det är inget material som vibrerar, utan det är kvantfältet självt. Och de här vibrationerna är det som styr upp kroppens riktadhet och rörelser. Det kallas ofta med ett namn i indisk språkbruk för prana. Prana, eller kineserna pratar om qi. Qi. Man har tittat på en aspekt i kroppen som är rätt intressant, och det är någonting som heter fascia. Skriver det här. Det är inte fascia, FRAS, utan det har en annan stavning här. Fascia är lindade knippen eller band. Det betyder bokstavligen strån som är sammankopplade fascia. Men här är mer band som är virvlande eller vridna. Och de här fascia har man ofta ignorerat för att de ser så små och ynkliga ut. Det är faktiskt inte mycket mer än spott man tittar på dem. Ganska. Men de har en fullständigt avgörande betydelse för kroppens integritet, dess helhet då. Nödvändiga för att vi kan röra oss. Och vår intention, så vår vilja, påverkar hur vår kropp rör sig. Så den gamla idén om att kroppen sköter sitt eget liv och jag kan tänka vad som helst, den börjar sakteliga överges mer och mer. Man ser att kropp och själ inte riktigt är så distinkt skilda som man nog tänkte i den gamla fysiken, där de var totalt olika saker. Man kan tänka på kroppen som en ganska bra bild med jämförelsen av den gamla fysiken och den nya. Den gamla tänkte man nog att benen var ungefär som bjälkar och murstockar och sånt som bygger upp kroppen, på vilket allt är upphängt. Så skelettet bygger upp kroppen. Den idén håller inte, den är inte längre något accepterat. Utan allt sitter ihop från början. Skelettet har så att säga inte en egen evolutionär bana, liksom utvecklat på sitt eget håll och sen hoppat in i kroppen någonstans under gången. Utan det är det här fascia
tillsammans med allt annat som i en spiral binder allting. Och det är det här som bygger upp den här oerhört viktiga integriteten. Alltså integritet betyder att någonting sitter ihop bra. En bra bil har integritet. Till exempel en Volvo eller en BMW. Medan en lada, eller vass lada, jag vet inte om de finns längre, har kanske inte så mycket integritet. Har inte den sammanhållningen. Den gamla fysiken skulle man kunna säga har liksom lurat oss att det finns skilda delar och att det finns någonting som är något mentalt och det liksom hänger i luften någonstans. Och så finns det då någonting som är fysiskt. Som är liksom av en helt annan karaktär då. Väsensskilt från det mentala. Inte ha med varandra att göra alls, som har föreslagits, som antas allmänt. Det vet vi sedan den tidigare serien då, att det håller liksom inte, det är inte så. Utan det är skapat tillsammans, är en enhet, men kan ur vissa aspekter ser olika ut. Beroende på hur man tittar på det då. Jag försöker översätta så gott det går här, men den subtila energin eller subtila riktadheten hos chakra, det finns, genomtränger alla aspekter i livet genom olika lager. Ungefär som de här ryska dockorna man stoppar i varandra. Som olika fodral eller jag tänker på flera skaljackor på varandra om man nu känner sig så frusen. Och de verkar vara skilda de här skallagren, men de är ytterst sett nära kopplade till varandra. De går i varandra. Och de förstärker varandra. Och i en mängd lager. Och de här lagerna är så, ja, som jag sa, det finns så stora likheter här mellan kvantfälten och de här lagren. Och man märker till slut att det finns liksom olika kvaliteter på det här. Vissa, ofta brukar man uppleva som tankar, att tankarna har olika kvalitet. Milda, distinkta, tydliga. Eller när man har verkligen bestämt sig för någonting. Det här vill jag göra. En intention, en önskan. En drift kanske är fel ord, men lite åt det hållet. Då är hela systemet enat. Normalt så tänker vi att kroppen är någonting som bara bär omkring hjärnan. Som en traktor som kör omkring en mängd stockar. Stockarna är det viktigaste, traktorn är bara transportredskapet. Det är på många synvinklar en väldigt ovetenskaplig bild.
Men när man börjar jobba med den så inser man att den är också rätt vansinnig. När ni liksom sätter inget vett i sig. Om man märker att de här lite mer finare tankarna och rörelserna kommer när man lägger fokus på det. Fokus har ju blivit en bristvara i det moderna samhället. Problemen med att komma ihåg och rikta tänkandet, görandet, är ju enorma idag. Och det verkar ju de yngre generationerna ha blivit än värre. Att de liksom inte har någon, liksom, det är ingen bredd och inget djup på uppmärksamheten. Det här kan man märka hur det öppnar sig och hur det sen sluter sig. Öppnar sig och sen sluter sig. Och det också blir längre. Man säger dagens ungdom, de glömmer någonting efter redan några minuter. Det är kanske inte så konstigt i den här uppdelningen mellan något som skulle vara materiellt, vad det nu är, och någonting mer fysiskt. Något som man kan slå på ofta den här. Tar fram hammaren och slår på det då det är verkligt. Minne är ju någonting här. Man säger ofta att de här chakra är energicenter. Men de är också ett slags minne. Det står karmiskt minne här, men det är liksom minne överhuvudtaget, minnas någonting. Det är också något som har blivit en bristvara idag. Vi börjar tappa våra minnen. Det är intellektet som börjar sakta upphöra. När allting går ner i systemet, vänta om ni kommer ihåg den tidigare bilden, så är det liksom som en triangel. Och ju längre ner man kommer i triangeln, ju grövre blir det. Det blir mer abrupt, mindre specifikt, hårdare, elakare, ondare. Då försvinner minnet också. Och utan minnet, vad är vi då? Det är inte längre systemet behåller någonting. Och det här är då den mentala delen av den här uttröttningen av systemet. Dåligt minne ska ingen behöva dras med, och det är en modern företeelse. Det var liksom inget på stenåldern eller medeltiden kanske ligger närmare som glömde bort. Har glömt och så råg i år. Det är liksom inget som man sa till varandra. Eller jag kommer inte ihåg var jag gömde maten. Och så vidare och så vidare. Deras minnesförmåga är enastående när man undersöker. Och som fortfarande lever i samklang med naturen. Amazonas djungler eller Indonesiens inre skogar. Jag behöver kanske inte gå in på alla detaljer. Jag vill bara göra en liten pointer till hur systemet kan se ut när det
man inte accepterar de här uppdelningarna då. Utan ser det som att det är en helhet. Samma sätt som jag sa tidigare att benen har liksom inte haft en egen evolution och sen plockats in i kroppen. Eller att man hänger då köttet på benen, ungefär som ett tält. Man lägger tältduken ovanpå. Så har inte psyket uppstått någon annanstans och sen bara hoppat ner i kroppen eller sitter ihop. Och hur vi tänker har en väldigt stor inverkan hur det här hela systemet känns och upplevs. Avgörande, ska jag säga. Här är ett exempel på en av de här chakrarna. Längre ner. Och det här är naturligtvis en annan kulturs sätt att försöka ange de här, men de har effekter och konsekvenser i det hela systemet. Och de har olika kroppsliga ställningar som beledsagar de här varianterna av chakra för att stärka dem eller ge dem i rätt riktning. Man kan säga att man formar kroppen och intellektet samtidigt. Bra sätt att tänka på det hela, det är ungefär som den här bilden med, det verkar vara en blomma tror jag. Den har 6 stycken kronblad. Och de här kronbladen står för olika kropp, själsliga kvaliteter. Det är ofta därför som de egenskaperna längre ner är mer grova, mindre höga, inte så förfinade. En stor skillnad i förfining, de olika nivåerna. Också någonting man kan göra i jämförelse med i den moderna världen. Har vi blivit mer fulla med begär? Så direkt mätta våra behov och lite till. Ta för oss gridigt, eller girigt heter det, gridigt. Och hur vi så att säga inte kan behålla vår värdighet. Utan vi låter vad som helst avleda vår kroppsligt själsliga uppmärksamhet. Egen liten upplevelse häromdagen på Avenyn. Det var någon som tutade. Och mitt i lunchrusningen var det 200 människor som tittade på.
förslösar man den här energin och låter grovheter och intressantheter styra ut den. Man blir som en vindflöjel, det blir som ingen stabilitet. Det tror jag är en ganska bra översättning till vårt språk, mer än det engelska. I de grövre lägre nivåerna i kvantfältet så är det otydliga strukturer. De är inte stabila. Stabilitet byggs ofta upp av störningar. Det är någon intressant sak. Acceptans av störningar. Och här har de olika blombladen, egenskaperna, begär, njutning, fortplantning, känslig, kreativitet, födande, alltså i bemärkelsen mat, näringsämnen, och klar förståelse är när att kunna se in i komplexa saker. Var och en av dessa olika center eller noder har olika element. Den här svadhisthana här, elementet vatten. De är kopplade till ett sinne också. I det här är det smak. Lägre ner smaken. Tänk sig att en person går in i en godisbutik och räcker i sin godis. Smaken är lite mer grov. Och här är också olika organ kopplade till den, som äggstockarna och testiklarna. Vi sätter allt sitt ihop och inte är utspritt på olika ställen där. Lillfingret inte har någonting med stortån att göra. Kvanthälsa, det sitter alltihop med. Är lite förslag på rörelse, jag ska inte gå in allt för djupt på dem. Men det här är mer intressant, emotionell insläppande eller lösgörande. Och man kan se alltså vid skanning av kvantfälten att det är vissa hack i den, låsningar som gör att man ofta kallar energier, men jag skulle kalla vibrationer då. Inte fritt rör sig. Inte ha den här normala riktadheten. Det blir ett stopp någonstans. Och det här stoppet stoppar flödet, stoppar riktadheten. Jag har tagit mig frihet många gånger och tjuvkika på folk som sitter i sådana här läsesalar eller på bussen. Hur de liksom helt, hela deras kroppsliga integritet sjunker ihop och försvinner. Jag tror bakom det ligger nog en tanke att ja, jag kan sjunka ihop och ge upp hela det här fysiskt newtonska. Men huvudet fungerar ändå. Det här är en sån
missförstånd då, som leder till väldigt allvarliga konsekvenser. Tänkandet upphör nästan när vi sjunker ihop. Och vi bygger in hela tiden nya låsningar i systemet. Och börjar man spana in på de här noderna, de här energipunkterna, kan man lära sig förstå hur man öppnar upp spänningar och låsningar som kan ha legat långt tillbaka och orsakat kroppsliga slash, alltså kroppsliga själsliga bekymmer, låsningar. Oro, vrede, irritation, nedstämdhet, allt ligger i det här. Nedstämdhet och ilska är alltid kopplat till ganska tydliga spänningsmönster i kroppen. Nedstämdhet ofta hopsjunkelse. Behöver inte nödvändigtvis vara deppig för man är hopsjunken, men det gör att möjligheten ökar väldigt mycket. Jon Katting, en känd neurolog, sa att den kan öka upp till 500% om man är hopsjunken. Då är hela systemet redan i olag. Kommer ett steg upp och är i det här kända området som heter solar plexus. Seikatanden på japanska. Och här, lite nedanför naveln, det är cirka 4 cm nedanför. Där sitter vår balans, vår vilja. Det är liksom tyngdpunkten på hela systemet. Det själsliga såväl som det fysiska. Skulle man ta hela kroppen och hitta en mittpunkt som man kunde snurra kring så skulle det vara här. Den har fler såna här kronblad, 10 rör. De kopplas till olika delar. Går ut som en radius från alla håll. Och här är lite högre egenskaper, vilja, makt och självförtroende. Hur hävdelseförmåga sorteras. Mycket viktig punkt. Och är den svag, då har man ingen riktadhet riktigt. Man är för djupt nere i de här andra systemen, de här grova att äta och tillfredsställa direkta behov omedelbart. Blir vi lägre då. Men det här är att ta det en nivå högre upp. Det finns en likhet mellan de här 7 nivåerna av chakra, att det går till mer förfinat. Och i kvantsystemet så är inte mer förfinat nödvändigtvis mentalt, psykiskt. Utan det kan vara grova tankar, det kan vara, inte grova tankar att de är på gränsen, utan de är grova bokstavligen alltså.
Man kan se det på en hjärnröntgen, magnetröntgen, att de har inga fraktala eller harmoniska system. Kan jag tro. De är disharmoniska, grova tankar. Utan både tanke som förfinad tanke och förfinade, mjukare rörelser. Mer harmoniskt, ungefär som man vaknar upp ur en god natts sömn och är väldigt behagfull den första tiden innan man ger sig ut i trafiken eller upptäcker att man har glömt att betala gasräkningen eller sånt. Ackordsavgiften tror jag det heter. Här är ju en övning, det är liksom att skrattet kan vara förlösande. Utan skratt och glädje så blir det nästan automatiskt låsningar, speciellt i de nedre noderna. Man kan inte röra sig fritt längre. Det blir blockeringar. Skratt kan förlösa det här om det är äkta, ärligt. Inkännande. Överhuvudtaget humor är ett bra sätt att ta sig från det klassiska, lite förvirrade sättet till en djupare förståelse. Mindre allvarlig. Det här grövre är väldigt allvarligt, hårt, vasst. Som slår ner sanningar. Gör de definitiva. Dogmatism hittar vi där. Stelbenthet är ett uttryck. Åsneartat. Inte ändrad uppfattning. Låst sätt. Inflexibelt mentalt och kroppsligt. Jag försöker ge en bild lite grann här, översätta till vårt språk om hur de här systemen kan förklara vår kvantfysik då. Hur det är. Fördjupa förståelsen av det här svåra ämnet, men utan att göra det så fruktansvärt svårt egentligen. Så då kanske det är dags för lite paus här. Fram till, låt säga 20.05 någonstans. Så ska pausa inspelningen också. Jag pausar där. Ska vi hämta den här laddaren också? Så, ni är välkomna tillbaka. Fast ni hade en bra paus. Och jag ska starta inspelningen igen här, har inte gjort det än. Nej, det var igång redan. Det var en fråga här om det här enbart i det indiska systemet. Men det finns flera olika exempel, inte jättemånga, men några stycken. Kinesiska ett sådant.
skulle kanske kunna gissa att det västerländska systemet tidigt slog in på en linje redan i antikens dagar där kroppen alltid var separerad från något annat märklig substans. Och sen har vi liksom hamnat i den angreppsmetoden på gott och ont. Gott, vi har utvecklat metoder för att behandla kroppen som ett separat system som också varit framgångsrikt. Jag tror att sådana faktorer som operationer var väldigt ovanliga i Asien. Nästan man inte förstod att det var möjligt då. Det finns liksom fördelar, men det finns också nackdelar. Naturligtvis så går, när vi förstår kvantfysiken bättre så kan vi naturligtvis kombinera. Här har vi en mer västerländsk bild på hur kvantfälten ser ut. Och hur de går runt hela kroppen, både vid sidan, rakt upp. Det finns ytterligare en riktning där som på diagonalen. Och det är bara i de här, ja, det indiska systemet så hittar man likheter här ganska tydligt. Och det är inte bara för att dra upp spännande paralleller, utan jag vill liksom titta in i det som förmodligen kommer här också. Det var liksom lite pedagogiskt verktyg. Skåda i framtiden. Ska gå tillbaka till där man gör det där. Det finns olika grundtyper i exempelvis yoga, också ett exempel på hur olika riktningar, positioner, sätt att föra kroppen ändrar också tanken, den mentala sfären, och öppnar upp de här låsningarna som kan etableras. Frigör mönstret för hur energin rör sig, gör den mer frigående, lättflödig. Och det här systemet, det har liksom, det är nästan svårt att förstå hur gammalt det är. Men både liksom den teoretiska kunskapen och positionerna ligger
2, 3 000 år före vår tideräkning till och med. Vi har hittat lerbeskrivningar och figurer i Harappa, Mohenjo-daro. Långt, långt tillbaka. Helhetsbilder. Olika övningar kan beledsaga där också. I lika hög grad intellektuella som fysiska. Intentionen är helt avgörande. Och det var en känd löpare, kommer inte riktigt ihåg vad han heter, en etiopier. En av de här riktigt duktiga. Jag frågade honom vad som var hemligheten bakom hans väldigt energisparande löpmetod. Då. Det såg väldigt, väldigt graciöst, behagfullt. Såg inte ut som han var särskilt plågad när han sprang, som de andra, då, grimaserande. Så att det var allt sammanfogat tanke och rörelse. Då blir det smärtfritt, lätt, ledigt. Sagt bekymmersfri. Lugnt mentalt tillstånd. Ett exempel bland andra. Och när vi liksom går högre så får vi också högre mänskliga egenskaper. Det där känns igen i många av de här exemplen som finns, även den kinesiska och det sydostasiska systemet. Kommer upp till hjärtat. Blir det högre egenskaper som kärlek, medkännande, inkännande, igenkännande, mänsklighet eller själfullhet. Bättre ord där. Så det går uppåt i systemet, för systemet har ett nedre och ett övre. De hålls åtskilda och ju mer man håller dem åtskilda, ju mer ökar liksom spänningen mellan de här polerna. Och för varje ny nivå så blir det fler rosenblad här i det här systemet. Som fler delar av alltihopa, vare sig nu det är mentalt eller kroppsligt, som tas upp. Nu börjar ju våren komma här. Jag kan rekommendera att man tittar på några av de här skotten som kommer fram. Stensöta eller ormbunke. Man tittar under det förstorade med mobilen, eller man är så gammaldags man har ett förstoringsglas
så kan man se att det är en iteration, som det kallas, en repetition av hela ormbunken i de mindre bladen. Och så kan man liksom förstora ännu mer och återigen så återkommer helheten. Den här upprepningen av alltihopa är väldigt typisk för kvantfältet. Och väldigt annorlunda från en slags vanemässig, vardagsmässig uppfattning där kroppen är smådelarna, har inget med de stora att göra. Utan här är det en kontinuitet över skala. Skaloberoende med ett fint uttryck då. Och i de här systemen, indiska och de andra, då, det läggs tonvikt att utveckla hela kropps själsenheten framåt, förfina den mer och mer, göra den mer avancerad. Stimulera de här godare och högre egenskaperna. Och vara medveten om de lägre så man inte styrs av dem helt och hållet. Färgerna här är inte helt oviktiga. Grönt är en mer harmonisk, lugnare färg. Inte liksom men också förhöjning i färgspektrat. Och här är det känselorganet eller sensoriska organet det är känsel. Inkännande. Ni kan känna igen här att känna igen, just det, ja. Bra ord. Kärlek och relationer och omtanke, medkänsla, mer kopplade till det kroppsliga. Vi känner in med kroppen, vi är nära kroppsligen, bokstavligen de vi håller av, familj, vänner. Avlägsnar vi oss och minskar kvantfältet mellan oss. Det kyls av. Blir grövre också i den här distansen, det blir inte samma gemensamma flöde. De här följs av olika råd. Hjärtchakrat kan man nog som stimulerar den här noden med visualiseringar. Det kan vara en färg. Det kan vara att man känner in ett behagfullt landskap som det här. Eller varför inte en trevlig semesterort någonstans nere? Behagligt varmt landskap med mycket yppig, ymnig grönska. Strand på Hawaii. Och de här bilderna harmoniserar och det därför jag gillar den här PowerPointen och har mycket färger.
stimulerar det djupare sinnet. Och hjärtat är också bra. Det är en av de här tidigast upptäckta kvantfysiska organen. Många som tänker sig att hjärtat är en slags, alltså en motor med kolv och cylinder och ventil. Och på motor är det faktiskt så att ju finare, exaktare varverna som görs när motorn går, det som varvtalet räknar, kamaxeln och kamkedjan eller kamremmen drar runt motorn. Den ska vara så exakt som möjligt och jämn som möjligt. Det blir naturligt att tänka sig att hjärtat också fungerar så. Men en jämn och fin rytm. Utan taggar och störningar. Det är nästan säkert ett skadat eller sjukt hjärta. Så vi är inte lik motorer. De här störningarna, de här inslagen som en visualisering är en, något som vi kanske normalt uppfattar som oväsentligt, är i kvantfysiken helt avgörande. Ni kanske har hört talas om de här, jag nämnde tidigare kursen innan, men det, de här gröna väskorna som finns på en del arbetsplatser med ett grönt ljuskors, grön bakgrund, hjärtstartare. Vad den gör är att stänger av hjärtat när den har kommit in i den här motorliknande rytmen. Och tanken är då som ofta förverkligas, oftast, allra allra oftast, är att hjärtat hoppar tillbaka i en sund, oregelbunden rytm, oregelbunden på så sätt att den är naturlig. För det naturliga är som den här bilden. Det är ojämnt, det är fraktalt. Det är allt annat än enkelt och lättfattligt. Och bilden i sig vet vi har en positiv inverkan om den är på det här sättet. Natur med sin komplexa, oregelbundna, fraktala verklighet är betydligt mer hälsosamt. Än fyrkantiga byggnader som finner i förorterna, Göteborg, Angered, Biskopsgården, Stockholm har vi väl, Flemingsberg och Solna. Rinkeby. De fyrkantiga formerna går ni tar ner hela systemet. Fyrkantigheten minskar. Det var som är det området i, vi har varit kanske i Örebro något sånt år, om det börjar på V kanske. Ja, det var inte Vibe i alla fall. Nåväl. Naturen är oregelbunden och det bygger upp styrkan i naturen, i växterna. Vivalla kanske? Ja. Nåväl.
Andning är också en sån sak när vi kommer högre upp i de här systemen. Och en fri andning gör att de här låsningarna släpper, jag nämnde tidigare. Muskelband eller muskelpansar kallade psykoanalytikern Reich det för. Passera som hastigast tidigare. Och den här friare andningen, att kunna ta ett andetag, har idag blivit ganska ovanligt. Ett fritt, läkande, stärkande andetag. Ofta bröstet trycks ner i den här hopsjunkna hållningen och bokstavligen utövar stor press på hjärta, lungområdet ända ner till inälvorna. Trycker på dem. Åsamkar stora problem. Och det där har vi väldigt svårt att tampas med. Det finns ingen lätt bot då enligt vårt system. Men som sagt var, humor, skratta lite, någonting som är absurt, någonting som är en störning, sa hjärtats fria rytm. Detsamma verkar gälla vårt tänkande, att osunt tänkande är som en kanske sinuskurva, en snygg sinuskurva. Utan överraskningar, hack. Oväntade saker. Då kommer heller ingenting nytt. Det blir liksom samma på grund av att hjärnrytmen är så likformad. Och uppfinningar och de vetenskapliga framstegen går faktiskt inte samma takt som de en gång gjorde. Det har liksom bromsats påtagligt. Vi håller oss till de gamla invanda spåren, för vårt tänkande har blivit liksom lite låst, lite strömlinjeformat. Ja, det är väl som Mats säger, lite pö om pö, steg för steg, att vidga tänkandet på ett sätt som är kanske det allra enklaste. Det är att ta in omgivningen. Den gamla idén att vi var liksom fasta kroppar i ett tomt utrymme gör att vi automatiskt ignorerar vad vi är. Vi är liksom inte inplacerade någonstans. Det vet vi får våra balansorgan att inte liksom fungera. Vi har tre stycken innanför öronen. Och när det sker så tar vi ofta hjälp av synen. Så vi har liksom börjat tänka in oss i det newtonskt kartesianska systemet med ögonen. Orientera oss med ögonen. Det är inte helt idealiskt. Jag gör samma sak. Jag ska inte säga att jag har utvecklats på något sätt. Tänkte bara ge en liten smakprov vad det här innebär eller kan innebära. Variant.
positioner som kan stärka upp. Olika rörelser. Det finns ett system av asanas, heter de inom yogan. Rörelser man utför för att få upp de här kanalerna. Gå försiktigt. Långsamt utvecklande sätt. Meditation är ett sätt att under lång tid sträcka ut det här väldigt punktformade uppmärksamheten som vi har idag. Och låta mer kunna tas in. Större delen av det som är runt omkring, men även det som är inuti. Många har ett väldigt platt förhållande med insidan. Ser liksom inte vad som finns där inne. Ur ett klassiskt fysiskt sätt så är den här formen av saker lite konstigt eller nästan onödigt då. Men jag skulle säga kvantfysiskt perspektiv är det observatören själv som är med och skapar. Då förstår man, är det liksom det här kortare sinnet så blir det naturligtvis mer likt klassiska världsbilden. Då skulle jag säga att det i sig är en slags lätt stress. Eller därifrån. Från början. Meditationer är i olika varianter väldigt vanligt i Asien. Men en annan sak som är vanlig som jag tycker kanske är konstigt är att man nästan alla utövar tankekontroll. Det låter vad som helst komma upp på tankehorisonten. Medan vi inte har något grepp om det alls utan tanken får liksom springa vart den vill utan någon styrning för. Ja, ungefär så är världen där ute och tanken noterar den. Och Hume. Hume kanske är det bättre exempel. David Hume, skotsk filosof. Men vi vet idag att det som är upplevelsen är också världen utanför. Det som utgör oss själva. Och gör vi en klyvning på det här stadiet och säger att världen är där ute, då klyver vi oss själva också. En klyvning leder alltid till oupplösliga problem i slutändan. Den olyckligaste är väl just det att en skillnad mellan något fysiskt och något mentalt slash andligt psykiskt. Så inte så världen fungerar. Ja.
Vi går högre upp och hamnar i det här området, där vi har Adamsäpplet. Halschakrat. Där har den harmoniska, lugna färgen blå. Sexton kronblad. Det handlar om självuttryck, tal, sanning, inspiration, kreativitet. Tar in både hals, mun, öron. Varit väldigt nära samband, och ligger alla i underkäkens region. Och det här, nu börjar vi komma väldigt nära balanssystemet som ligger lite under örat. Och vi kommer högre upp, det blir mer förfinat. Både förfinat i rörelsen, förfinad materialitet, finare, mindre grova tankar. Det här är mycket intressanta träningar. Det är att rösten är mycket nära kopplat till ens självuttryck och förmåga att tänka klart. Och uttrycka rösten, eller att han får tala fritt, visar på öppenhet i hela systemet, hela tanken. Någon som kan fascinera även här i Europa när man åker söderöver. De allra flesta kan sjunga. Det är inte alltid vackert, men kan i alla fall sjunga. Större frihet här i den här regionen. Alla gondolförare i Venedig sjunger. O sole mio. Men rösten är viktig, den är liksom termometer på hur systemet fungerar. Mikroskopiska spänningar i de här områdena leder till röstförändringar ganska omedelbart. Och när vi är ur balans så blir rösten snörd och spänd och uttrycker sig sämre. Bara hur det just låter, men också och som då sen sägs. Så ni ser att det är ett helhetssystem. För varje högre nivå så är det andra positioner som är kopplade. Det har liksom utvecklats som en enhet och som en helhet. Medan västerländska system ofta utgår från separation. Det hippokratiska systemet börjar med Hippokrates ifrån Kos, dominerade, och det var liksom ett antal vätskor eller humorläran, galla, blod och så vidare. Det var liksom ett helt
avskilt system som ofta ledde till att man åderlät människor med blodbrist med mindre god utgång. Och även om det systemet är helt övergett idag så var det levande långt in i modern tid. Det är ett bra tecken på att vi kan bara se med ena sidan och då måste allt annat ignoreras. En enögd synsätt. En sak, ett intresse, en inriktning. Ur vilket allt ska komma. Jämför med en breddad uppmärksamhet. Ta in både djup i den mentala sfären och runt omkring. Vilket inte egentligen är någon skillnad. Kvantfältet är ju också rummet. Det ligger inte i rummet utan det är det som är rummet. Skapandes rummet. Aktivt. Ajna chakra, det är högre upp mellan ögonen. Man får ytterligare en harmoniskare färg, om man nu kan säga så. När vi intuition, perception, kreativitet, fantasi, visualisering. Och här kallar man för sinne eller chitta. Här blir det högre, här ligger. Om vi här är här uppe så har vi förståelse. Vi kan ta in och begripa. Jag tror också här. Där kan man se kvantfältet då att tills vi kommer till viss nivå så kan vi inte reflektera. Har vi inte tillräckligt att ta in av världen så kan vi inte beskåda våra egna tankar. Vi har inte möjlighet att se dem och därmed inte påverka dem. Vi kommer gå av sig själv och ta de riktningar som de själva råkar göra. Lämna allting till slumpen. Det får bli vad det blir. Indien skulle nog uppleva att lämna tanken för sig själv är som att släppa tömmarna på en häst. Den springer vart den vill. Eller låta något slumpmässigt system som man tror styr det hela. Exempelvis sanning. Man själv definierar varje ögonblick. Inte undra på att hästen springer ur vägen och försvinner från den. Och till slut så inser man nog inte längre att man har haft några tömmar någonsin. Man har en vild häst som springer vart som helst och drar ner den i fördärv. På den lägre nivåerna så förstår man inte ens att det kan vara en styrning. Ta in vissa färger är högre
lugnande, balanserande. Nu går till den högsta kronchakran. Längst upp på toppen av huvudet. Och kröner vår hjässa. Där har vi andlighet, insikt, självrealisation, självupptäckande. Det är möjligt först på de högre nivåerna. Men någonstans här, när man kommer över chakra, kan liksom beskåda ens inre tankeväsen. Här är 1000 kronblad och elementet är tanke. Kopplat till de system som är högre, skulle man kunna säga, cerebral cortex. Och här brukar man också säga en styrande i det här fascia jag nämnde tidigare. Och tänkande har ju gått ner i modern tid och det här är liksom en möjlighet att med kvantfysiken som pekare kan återigen förhöja och förfina. Och visualisationer både på ajna och kron chakrat då. Ja, kanske dags för lite kommentarer eller frågor. Vi har kommit ända upp till hjässan, slutet av kroppen. Låt mig se här, nu vill inte pekaren flytta på sig. Vad finns det för bevis att människoingen tänker bättre? Intressant fråga. Ville väl egentligen mest jämföra, men det ligger någonting i frågan. Vi vet att de lider, åtminstone till relativt nyligen, betydligt mindre av det som har blivit så vanligt i väst som stresssjukdomar. Och också förslitningsskador. När vi inte har det här gracila rörelsen så blir det lätt förslitningsskador om vi gör repetitiva rörelser. Hela den här hälsoaspekten vid de nya problemen, där ligger ofta länder utanför väst mycket bättre till. Ska jag verkligen ta till mig ett paradexempel så är det väl Japan. En fjärdedel så mycket hjärtinfarkt. Medan japaner boende utomlands har samma. Det är ett intressant tankeinriktning. Är man där så slås man ofta av dess lugn i stormen, så att säga. Jag tänker ofta på stormens öga och hur man i de mest kaotiska miljöer kan hitta människor med ett totalt lugn. Medan så här i
den moderna världen så är vi stressade även på landet. Oroat. Man har också tittat på bredden på uppmärksamhet. Kognitionsvetenskap. Tittar vi lite grann på det. Jag blev själv nyfiken. Och det västerländska awareness är ofta bara som en smal springa. Så klassisk fysik går med ett speciell typ av uppmärksamhet. Speciellt sätt att se på världen. Vasst. Objektsögon. Ja, bli rikare låter som den gamla kulturen redan känner till kvantfysiken. Det ligger någonting i det. De gled inte in på det här uteslutande spåret. Hippokrates med hans humorlära och den senare nu. Inom västerländsk medicin så upprätts stenhårt skillnaden mellan kropp och själ. Det är någonting som är oantastligt och självklart. Absolut ingen som ifrågasätter det. Man kan bara sätta ihop kropp och själ och det vet vi att det inte är funktionabelt. Är det inte riskabelt för kristna att ägna sig åt österländska övningar, yogaövningar? Tror inte det. Jag tror det stärker vem man nu än månde vara. Kanske de mest ihärdiga kristna i södra Indien gör även yoga. Men det är väl kanske mer. Ja. Små frågor. Ja, jag såg det förekomma. Och det gäller deras andliga insida så är de mer obefläckade än några andra. Ta in olikheter stärker inriktningen, men att utesluta gör allt svagare. Lite fraktalt över det hela. Henrik kanske, är du kvar? Eller nattar barn? Barnmattande. Det är så dags nu. Ja, Henriks fråga, hur kommer det sig att inte Jesus pratar om chakrasystem och liknande? Har inte på fötterna att besvara den frågan. Det till och med hände att han gjorde det, men jag vet absolut inte.
Vilka chakrafärger är enklast att föreställa sig i kroppen? Det beror på vilken nivå man är. Det kan jag faktiskt besvara då. Man kan prova gå så högt som möjligt. Jag landar ofta på rött. Och när den färgen och det chakrat har öppnat sig så går det att komma högre. Och det är längre ner. Är det inte vid bäckenet? Men prova och föreställ dig färgen, eller föreställ dig färgen. Jag tror man får ganska snart en känsla av att var man är i den här lägre, högre. Rött hittar jag mig själv i alla fall. Jag vill lugnt räkna med att vi här i väst är lite mer grova, kötsliga. Ja, det är själva botten, är rött. Bäckenchakrat. Där verkar jag vara. Och jag tycker det är lite roligt. Rött är också liksom ilska. Ian McGillcrist pratar också att idag är ilska så mycket vanligare som känsla än någonsin tidigare. Kanske inte uttryckt ilska, men som en slags bottenliggande irritation, bitterhet. Det är definitivt i det här röda då. Nu kopplat till negativa tankar, ska det vara sol imorgon igen? Eller vad det kan vara. Och som då styr oss i en viss riktning, medan de högre gör det möjligt för oss att styra oss själva. Ja, klockan är 9 exakt. Det är dags att runda av. Jag tackar för den här lite introduktionen till ett annat system för att belysa vart kvantfysiken kan ta vägen när det väl går in i den här riktningen. Det börjar undersöka hälsan djupare. Siande om framtiden. Människan spår, Gud rår, sa alltid min mormor. Det ger en liten försmak om ett helhetssystem bortanför skadliga uppdelningar. Tackar för mig och önskar om återkommande. Nästa vecka. Och ha en riktigt skön och behaglig kväll. Allt det bästa.